Var det Sosa som kom och hade möjligheten? Han var dock mållös senaste matchen mot Rögle. Hade alltså målat 6 i följd innan dess. Hjalmarsson som går in får hjälp av Patrik Karlsson. Fin vändning utav Näsén. Näsén vänder och vrider på nytt. Följs hans spel av Nils Lundqvist som är så fin på skridskorna. Därför hänger med i de där svängarna. Ytterst nära att Luleå tappar pucken i farligt läge. Hjalmarsson stod i en fri yta. Med frågan vad de kan göra i SHL-sammanhang tillsammans. Larsson, eller Larsson skickar den vidare för Sondell. Sondell som har ett bra skott. Kamp om nästa puck. Ja, skickligt. Sondell vidare för Eddie Larsson. Bra byte av Carl Mattsson här. Lämnar den för Eddie Larsson. Finns rörelse i Luleå hela tiden. Man byter positioner och då kan den möjligheten komma. Var tog den? Det är mål! Det är mål! Lysell! Fabian Lysell! Lämnade Frölunda nyligen. Gick till Luleå och nu säger han så här att jag har bytt tröja, pojkar. Den drar han upp i första krysset alltså. Och Fabian Lysell har gjort sitt första SHL-mål. Han fick titta lite extra själv. Vi tittar på reprisen. Eller är man inne på att titta på video nu? Var han? Jo, visst är den inne. Den tar i... Den går in vid främre delen. Många delar väldigt bra mot Rögle. Men då fick man inte den utdelningen i rätt moment av matchen. Man hade ramträffar flera gånger om bland annat. Bra jobbat av Max Friberg som vänder och vrider och försöker hitta nya alternativ. Här Kristoffer En. Prisus auran. Filip Johansson som gör det bra. Lägger den för Näsén. Näsén trampar på. Kommer också in för att få till ett avslut. Bra första period av Näsén. Patrik Karlsson. Titta den passningen som öppnar för Jens Olsson. Här Sondell. Sondell, Eddie Larsson. Eddie Larsson vänder. Stått från ganska svår vinkel. Men varför inte? Det var Fabian Lysell. Det är hans kväll. Hans första SHL-mål. Och det var väldigt vasst. Och han alltså lämnade Frölunda i slutet november. Pucken är för Olausson och han hade så trötta ben. Så det var så mycket mjölksyra så de böjde sig knappt. Och nu orkar han med nöd och näppe ta sig till avbytarbåset. Här är det Engsund. Engsund är på väg förbi och på en tackling. Mer Engsund här. Engsund lägger in den. Egentligen för styrning tror jag. Titta Lysell när han vaket snodde åt sig den. Lyfte på Joel Lundqvist klubba. Och Luleå behåller trycket. Här mer från Lysell. Engsund försöker. Mattsson. Bra byte av Luleå. Grönlund. Och Jannas.
Grönlund. Fint vänder han på spelet för Morsak. Morsak använder sin fart och så kom Grönlund faktiskt tillbaks. I en position vid bortre delen. Istället blir det spelvändning. Fabian Lysell vänder bort mot Fabricius. Morsak skickar via runden. Sondell, Lysell. Frölunda som kliver upp. Vann pucken för ett kort ögonblick. Istället ställer Luleå om. Det var Connolly som försökte trä fram den mot Lysell där. Någonting man bör ta med sig. Han är från Väckelsång. Väckelsång, kan man tänka så vackert. Ortsnamn. Lysell, Frölunda gör det bra när man kliver upp på nytt. I det tillfället var det Filip Johansson. Här Lysell på nytt. Filip Johansson fick direkt närkontakt och stötte undan. Lysell har den nu igen. En väldigt fin match han gör. 23 Lysell. För 0-3 alltså. Sondell skjuter hårt på Alvarez som har ont. Haltar. Men spelar vidare. Och har slutat halta. Det kan man undra hur det går till. Känner de ingen smärta längre än 5 sekunder. Lurig. Och det var ingen spelare på 30 år som hade gjort det tidigare i Luleå. Rekordriktningen. Filip Johansson. Jens Olsson behåller den för Frölunda i offensiv zon. Och så gick den hela. Han hade Filip Johansson tätt på sig. Försökte han lyfta upp den i krysset. Det var inte så långt borta. Viktig räddning för Frölundas Rubin. Eller nödvändig. Fabricius jobbar mot Grönlund. Får ut pucken men den hamnar hos Max Friberg som genast ställer om. Den tar på egen spelare. Fabricius har den och lägger den i burgaven innan han skickar in den. Hade Lysell i ett tidigare läge som spelalternativ. Max Friberg samtidigt som kamrater åker för byte. Ja, att jaga reducering och kvittering. Mot ett Luleå som sitter ihop. Det kan vara den svåraste uppgiften man har i SHL. Den pucken blir för brant. Men inte studsade den Frölundas väg. Hjalmarsson, oj vad smart han spelar. Så vinner han den pucken och så tar han sig in. Och lägger den mot Jens Olsson. Hjalmarsson spelar väldigt bra. Här med Hjalmarsson lägger in den. Och han har ju vunnit 12 av 14 matcher på hemmais. Det är Djurgården och det är Malmö tidigare som har besegrat Frölunda då med udda mål. Och då åker Luleå från en borta turné med de här svåra matcherna. Rögle senast, där tog man en poäng. Och så tar man 3 poäng i Göteborg och åker hem med 4 poäng mot 2 toppkonkurrenter. Det är någonting som bygger vidare på redan gott självförtroende. Här Joel Lundqvist. Fabricius lyfter ut.